Lisa driver ett framgångsrikt språkföretag med en växande tolkningsavdelning. Hennes team har ett system för att hantera beställningar men måste ändå utföra mycket manuellt arbete såsom bokningar, förfrågningar, bekräftelser, ändringar, löner och fakturering. Systemet är ineffektivt, långsamt och i praktiken dyrt och brådskande beställningar är besvärliga. Lisa behöver en mjukvara med gränssnitt för administratörer, tolkar och kunder. Ju mer automatiserat, desto mindre resurser, tid och pengar krävs. Dessutom vill hon ha en lösning som är säker, användarvänlig och prisvärd. Lingsom erbjuder allt detta i ett centraliserat system. Från skapande och bokningar av beställningar till löne- och faktureringsrapporter. Detta minskar mängden manuellt arbete. Så här fungerar Lingsom. Kunden och administratören skapar detaljerade beställningar med all nödvändig information och bilagor utan någon tidsgräns för hur nära inpå uppdraget som beställningen måste göras. Lingsom skapar automatiskt en förfrågan till lämpliga och tillgängliga lingvister. Den första lingvisten avböjer uppdraget. Nästa lingvist accepterar uppdraget och en bekräftelse skickas automatiskt till alla inblandade parter. Och uppdraget läggs in i lingvistens kalender. När uppdraget är utfört rapporterar lingvisten den faktiska tiden och eventuella utgifter, bifogar kvitton och signerar sedan elektroniskt. Lingsom genererar rapporter för löner och fakturering. Lingsom skapar även beställningar för videotolkning med den inbyggda videoplattformen. Korrekt statistik för övervakning av försäljning, utvärdering av rekryteringsbehov, nya marknadsplaner, kunders köpbeteende och mycket mer. Vill du öka effektiviteten och minska det administrativa arbetet? Frigör upp till 50% av dina resurser idag.